Yes, så där ja, då var vi live. Välkomna allihopa till veckans market update och veckans webinar. Denna webinaren kör vi på tisdag istället för onsdag då, som en kombination med market update. Jag hoppas alla haft en god jul. Känner sig lite utvilade, eller i alla fall haft en väldigt bra jul med nära och kära och själv varit runt överallt. Och haft en riktigt bra jul faktiskt, så det var trevligt. Skönt också bland att komma iväg lite, bara träffa familj helt enkelt. Och umgås med folk man bryr sig om. Men nu tänker jag att vi ska hoppa in och kolla lite vad som hänt på marknaden den senaste veckan. Kolla lite vad som händer nu den här veckan som kommer helt enkelt. Och så ser vi vad som händer. Det är en kort vecka, vi var ju stängd igår måndag och marknaden är även stängd nästa måndag. Och dagens format, jag kommer gå igenom indexen och sedan några få aktier som jag vet att folk tycker är intressanta. Sedan kan ni skriva vilka aktier ni vill att vi ska kolla på i Hangout-chatten, så tar vi upp dem efterhand. Men jag tänker att vi börjar med att hoppa in i indexen och se lite vad det är som händer och vad det är vi ser här. Börjar vi med Nasdaq, så ser vi här just nu att vi började dagen väldigt bra. Det började ganska bra, men sedan nu faller vi neråt. Vi har ett ganska bra stöd här vid 10 800 som mycket väl kan hålla. Men jag kan även säga att den bryter neråt. Så för tillfället den kommande veckan så kommer jag lägga mig helt neutral. Jag kommer inte direkt ha någon position i indexen som jag swingar. Det ser lika stor potential att vi studsar uppåt här i Nasdaq som att vi bryter neråt. Så lite 50-50 här just nu ur min syn. Skulle jag lägga mig lite åt något håll så känns som vi kan studsa lite. Men mestadels neutral syn och se lite hur vi reagerar här nu vid de här nivåerna. Så Nasdaq, vi har ett stöd här vid 10 800 som vi touchat flera gånger nu. Skulle det brytas, ja, men då kan vi faktiskt gå ganska hårt neråt mot 10 650 som är de här nivåerna. Men även ända ner mot 10 400 som lägst här nu de närmsta veckorna. Så svårt där nu, lite självpassiv till just swing trade positioner mot Nasdaq här. Skulle vi kolla S&P 500 så ser den också lite liknande ut. Vi har haft ett ganska bra stöd här nere vid 3760. Det är en nivå som var ett stöd. Och vi har haft ett stöd här ungefär vid 3800. Så det finns en del stöd här. Det finns en del motstånd här. Samma sak. Det finns ingenting i S&P 500 som jag tycker ser jätteintressant ut här. Här uppe. Tydligt motstånd. Som den höll väldigt bra. Här var ju de mest intressanta shorting-möjligheterna. Nu är vi lite i mitten. Kan vi studsa upp och jobba lite upp här igen. Kan det bli intressant med short igen. Även vid 20 med här kan också bli intressant. Men just här var vi är nu så kan mycket väl studsa uppåt och falla neråt. Så skulle lägga mig lite neutral i S&P 500 också. Så ganska neutral syn här under kommande veckan. I både amerikanska indexen. OMX30 däremot är jag bearish. Vi har 20 med här som brukar skapa ganska bra stöd. Vi har gått upp i den nu, touchat och det ser ut som vi får en del motstånd. Jag lade ut det här i Discorden idag att vi har ett ganska tydligt motstånd här vid 20 med. Det är intressanta shortnivåer. Så mycket mer att en nivån håller. Vi ser att 50 med, den gröna linjen här, möter upp som stöd. Så vi kan mycket väl se att den dippar ner mot 20-50 igen. Skulle vi ta oss över 20 med, då kan den jobba sig upp mot 20-90. Men än så länge så är det som 20 med håller motstånd och att vi ska dippa neråt lite igen. Mycket kommer också hända på att om Nasdaq nu återhämtar sig helt idag, då kommer ju svenska börsen återhämta sig uppåt. Så som vanligt när vi kollar svenska börsen måste vi också ha ett blick på USA. Men jag lägger mer bearish OMX30 än vad skulle vara de amerikanska indexen. Några aktier, jag tänker vi ska kolla på tre aktier tillsammans och sedan kan ni komma med dem som ni vill att vi ska kolla på. SBB, vi ser att den studsade väldigt tydligt uppåt till det här tidiga motståndet. Den testade väldigt starkt på torsdag, fredag ovanför 20 i mig. Men trycktes ner väldigt hårt båda gångerna och idag har den tagit väldigt mycket stryk. Fastighet och tar mycket stryk idag och nere 10%.
Så var de nästa tekniska nivåerna i SBB. Vi har ett bra stödnivå direkt här vid, som de har studsat på idag, vid 16385. Och vi har stödnivå ända ner här till ungefär 15,9. Så det är de nivåerna jag hade bevakat just nu tillfälligt. Skulle den här nivån här brytas så kan SBB börja falla allt mer. Jag vill faktiskt kolla Fibonacci här också. Jag har inte kollat på dem än. Så vi får se om här kan finnas något intressant nu. Så tar bort indikatorerna. Vill bara se Fibonacci. Vi har en Fibonacci-nivå här. 0618 på 15,5. Så den kan faktiskt bli väldigt intressant att hålla utkik på också. Den starkaste Fibonacci-nivån. Så 15,5. Mycket möjligt att den kan jobba sig ner hit här nu. Skulle dock SBB ta sig under den här 15-nivån, då finns det en stor chans att den kommer ramla ända ner mot 13. Så det har jag koll på neråt nu i SBB. Vi har ny botten, vilket generellt är bearish. Så håll koll här nu. Det finns en del olika stöd här nu i SBB att hålla koll på. Vi har ju precis här vad den studsar idag vid 16,4. Vi kommer att ha här när vi 15,8 och 15,5. Men ta den under 15,5 och se fortsatt bearish ut, så kan det mycket, mycket väl gå ner till de här tidiga topparna vid 13,5 och testa här nere. Så finns en del stöd här nu att hålla utkik på först nu i SBB, och det är mycket möjligt att vi går ner här och testar de här nivåerna. Så det är det jag har utkik på i SBB. Jag pratade om två trades förra veckan. Tesla-traden gick ju i minus, så tog den gick väldigt, väldigt negativt. Tesla faller något extremt. Vi är nere nästan 50% på en månad i Tesla, vilket är extremt, extremt mycket. Från 1 december till nu så är vi nere ungefär 44% exakt, vilket är helt, helt galet i Tesla. Skulle aldrig faktiskt tro att vi skulle röra oss 50% minus på en månad i Tesla så här. Så väldigt, väldigt kraftig nedgång. Som sagt, jag har stängt min trade nu i Tesla. Kommer kolla på nya trades, men kommer vara lite försiktig. Och jättesvårt vad Tesla kommer vända här. Nästa gång vi får lite positivitet i Tesla så kommer vi se en studs på runt 20-30% skulle jag tro. Jag tror fortfarande det finns en bra chans att Tesla i alla fall går upp till 140-nivån här. Kortsiktigt, när vi väl studsar nästa gång, det är nu den nivån det kan studsa till. Skulle vi få ett bra studs, han kan komma upp till 160. Buss på lite var vi kommer att bottna någonstans. Mycket möjligt att Tesla tar sig ända ner till 100 nivå nu. Det är absolut inte omöjligt. Och den kan också vända redan här nu. Så jättesvårt att säga. Jag hade ett stödnivå när jag kollade på här uppe vid 136. Men absolut inget stöd där överhuvudtaget. Så den studsade lite för oss, men vi bröt ju neråt där totalt. Väldigt, väldigt bearish. Jag skulle faktiskt förvänta mig att vi kommer få någon studs mellan 100-112. En rekyl uppåt på runt 20-30%. Sen får vi se när den väl kommer. Men jag har stängt min trade i Tesla. Och kollar potentiellt på att ta en ny trade. Men vi får se lite hur den fortsätter att utspela sig. Netflix short trade pratade om. Den har ju gått bra. Gick in här uppe vid 297. 297 ungefär, och jag har stängt traden nu. Så den här traden är stängd. Jag känner att jag ville säkra den profiten. Speciellt efter Tesla så kände jag att jag ville stänga de två aktiepositionerna jag hade där. Och vi har ett ganska bra stöd här vid Netflix. Så jag kan se att den studsar lite upp och ner mellan 280 och 300. Så båda tradesen är stängda. Tesla traden är stängd på minus, en del minus. Netflix shorten på lite plus, inte jättemycket, men det blir ändå en del plus där. Så ja, det var för updates på de två trades som jag pratade om förra veckan. Så i Discorden nu, skriv lite aktier som ni vill att vi ska titta på, så ska vi titta på dem tillsammans. Så har ni aktier ni vill att vi ska kolla på, skriv dem i Hangout-chatten nu. Medan ni skriver så tänkte jag att jag ska kolla igenom lite krypto lite snabbt. Jag ska stå ett syn på krypto. Bitcoin
svårt här. Det här är väldigt, väldigt svårt mönster att trada tycker jag. Vi ser att 20 mig skapar motstånd här nu, så jag kan inte vara något annat än bearish. Skulle vi bryta över här igen så kan vi trycka upp mot nivån här. Men Bitcoin här nu, inget jag personligen vill trada. Jag tycker det ser för osäkert ut med Bitcoin, så jag är neutral där. Ethereum, samma sak där. Jag kan göra caset både för att vi ska uppåt och att vi ska neråt. Så jag skulle nu lägga mig ganska neutral där. Mycket möjligt att vi ska ner till de här nivåerna igen i Ethereum. Solana närmar sig den long traden jag vill ta. Jag har ju pratat länge om att jag vill ta en long trade i Solana. Att vi wickas strax under 10. Jag hade dock velat hellre se att flash crashen, alltså att vi kraschar neråt från 12-13 rakt ner under 10 och studsar uppåt. Att vi kryper så här långsamt ner gillar inte riktigt lika mycket, för det är faktiskt mer bearish. Men jag blickar på det fortfarande. Jag blickar fortfarande på att ta en long trade i Solana, som en ren trade position. Någonstans mellan 9,90 till 9,30 skulle jag vilja säga. Någonstans i den här zonen kommer jag blicka på att ta en long trade i Solana. För jag tror mycket väl att vi kommer hålla oss över 10. Men att vi kan snabbt gå under för att sedan återhämta oss. Så det blickar jag fortfarande på i Solana. XRP, lite positiva nyheter om lasuten har kommit ut. Och att det verkar som att det närmar sig en förlikning. Och mycket snack från väldigt insatta människor inom krypto. Som jag själv har läst om och kollat på deras uttalande. Snack om att i Q1 under 2023 så kommer det komma en förlikning från SEC mot LAS och deras LAS-hot mot Ripple, som förmodligen kommer att slutas i böter. Detta är vad som sägs på ryktesvägarna, men det kommer från väldigt credible sources, så det finns en bra chans att XRP LAS-hoten kommer att bara bli böter och slutas i Q1 2023. Ingenting 100%, det är rykten, men ganska från hyfsat bra källor. Skulle den läggas ner så kan vi absolut börja skjuta snabbt uppåt i XRP. Första nivåerna blir absolut upp hit på 50%. Men den kan absolut börja återhämta sig mer också. Så vi får se vad som händer där. Det är något jag kommer bevaka noga och fortsätta uppdatera om vad det är som händer med LAS-utan. Men just nu, ryktena säger att under Q1 2023 så finns det en bra chans för en förlikning mellan SEC och XRP. Låt oss kolla på aktierna. Amazon. Var ser vi hittar trevligt i Amazon. Vi bryter under tidigare lows. Vilket är generellt bearish. Vi är under de här tidigare lowsen. Zoom ut weekly. Se vad tidigare vi haft för nivåer. Verksamhet är en ganska intressant stödzon. Tycker jag. Vi ska se här. Vi har covid-botten. Här nere vid 81. Så det är nog det som jag hade kikat på i Amazon faktiskt. Att om jag skulle tagit en trade position i Amazon, så hade jag nog kikat ner mot 81 här nere. Där som då är covid lows. Så hade jag själv tagit en trade i Amazon, så hade jag avvaktat lite till den här 81 nivån här. Som då är covid lowsen. Det kan absolut bli lite studs uppåt i Amazon. Kollar man på lite längre sikt och vi får lite mer positivitet, så ser vi också att vi har ett gap close vid den här nivån här. Som mycket väl kan bli ett target uppåt på lite längre sikt om vi ser lite återhämtning. Så jag har haft lite utkik på 81 nere uppåt. Finns det såklart motstånd här vid 20 i mig. Som vi ser här att den har vänt flera gånger tidigare. Lite längre uppåt, intressant gap close vid 110. Swedbank växer vid 185. Vi ska se. Trodde förra veckan vi skulle bara få lite toppning i Swedbank, men det fick vi absolut inte. Den fortsätter trycka upp väldigt, väldigt starkt och förbi tidigare motståndsnivåer. Väldigt, väldigt starkt i Swedbank, och vilka nivåer finns det uppåt att blicka på? Vi har absolut en nivå här vid 181 som är då lite tidiga nivåer. Jag tror vi kan zooma ut weekly för att se det lite tydligare. Vi ska se här 181 till 183-184. Vi har studsat här några gånger tidigare. Så möjligtvis att den kan bottna här. Jag kan även göra caset för att den ska upp
ändå upp här mot 185. Men jag tror att någonstans i den här zonen här mellan 180 till 190 absolut finns ett bullcase för 195, men då skulle det vara väldigt, väldigt extremt. Men jag tror ändå att uppsidan börjar se väldigt, väldigt begränsad ut i Swedbank och att vi ska ner mot 160 nivåerna snart igen. Det känns och tryck på starkt uppåt, kommer behöva andas lite snart här nu, så kan absolut säga att den kommer börja vända någonstans mellan 180 till 185 här nu. Ett bullcase är absolut om den vill squeezas på uppåt 195, men där hade jag absolut kollat på en short person igen. Men de här två nivåerna är nivåer som ska utmanas först här. Nio tog stryk idag också med resterande elbilsbolag, med Tesla efter semiproduktion, eller som Tesla stänger ner sin i Shanghai lite kort. Det här ser väldigt bearish ut i Nio. Detta ser ut som att Nio ska ner mot tidigare bottnar här vid 9. Så jag tycker det ser bearish ut i Nio. Jag tror vi ska neråt mot 9 nivån. Vi ska se vad vi har att blicka på här borta. Vi har ett gap här nere vid 7,93. Vi ska se. Som absolut kan bli en target ifall den här nivån bryts. Det var den vi pratade om tidigare, att vi vände precis ovanför men aldrig riktigt fick en fullständig stängning. Så finns chans att vi vill jobba ända ner mot 8 i 9 här. Jag tycker det ser ganska bearish ut. Vi ska först testa, vi ska förmodligen ända ner till 9 nivån skulle jag tro. Sen får vi se hur den håller där. Men generellt sett en bearish formation i 9 här. Intrum, så intressant säger Intrum nått 100 nivån. Studsar redan vid 110, väldigt, väldigt starkt. Är uppe vid ett tuffare motstånd här nu vid 20 i mig. 20 i mig här är ett tufft motstånd. Så det ska bli väldigt intressant att se om den här nivån håller. Håller fortfarande kvar min entry. Jag vill in runt 100 nivån eller så blir det ingen entry alls för min del. Så jag fortsätter blicka på Intrum här nere nu vid 110. Möjligtvis att det blir lite motstånd här nu vid 20 i mig. Skulle 20 mig brytas, då kommer den nu trycka på ända upp mot 134 faktiskt. Så vi får se lite vad som händer. Men som sagt, finns en del motstånd här nu i Intrum. Ska vi se Activision. Mycket negativitet kring att deras merger med Microsoft inte kommer att gå igenom. Ser ingenting som ser jätteintressant ut att trada varken long eller short faktiskt i Activision. Så skulle jag faktiskt lägga mig helt neutral i Activision. Så skulle bara haft en helt neutral syn här. Inte grym antal till skriva. Nej, det kan vara fanns aktier. Aldrig kollat på en aktien innan. Intressant. Vad kan vi se här? En tydligt nedåtgående trend har vi. Tydligt trend neråt. Är toppen av trenden. Möts av den här moving average, faller ner varje gång. Så kan inte lägga mig något annat än bearish. Det var en väldigt, väldigt tydligt nedåtgående trend. Och jag ser ingenting som skulle tyda på att den här trenden skulle inte skulle fortsätta neråt. Så befinner sig i en nedåtgående trend. Skulle den bryta över alla moving average här nu. Och den här toppen här kan den absolut trycka på uppåt mot 52-50 nivån här uppe. Mycket möjligt. Men så länge den håller sig i den här nedåtgående riktningen så kommer den fortsätta, med all sorts sannolikhet, fortsätta att trenda neråt. Vad ska vi säga? Kinnevik. Den har också fallit väldigt, väldigt mycket i år. Vi kollar B-aktien. Också nere extremt mycket. Vad vi har tittat på från tidigare. Inga jättetydliga nivåer. Vi har covid-lås nere vid 83. Men det är en bra bit från vad vi är nu.
väger vi ungefär de här nivåerna i Kinnevik just nu. Så finns lite stöd här. Men samma sak här, det ser ganska dystert ut fortfarande i Kinnevik också. Fortfarande befinner sig i en nedåtgående trend. Och kan inte göra någonting case att den här trenden inte skulle fortsätta. Så finns lite stöd här nere vid 135, 130-135. Gick upp i toppen här. Men allt jag kan se är att den vill fortsätta trenda neråt mot botten här. Så ser fortfarande vara bearish i Kinnevik. Måste bryta den här formationen för att kunna vara bullish. Eller i alla fall komma ner till botten av trendkanalen. Och kanske där få lite stöd uppåt. Men här just nu är vi i mitten av kanalen. Så skulle vara helt neutral. Embracer. Har vi något nytt Embracer vi kan kolla? Embracer. Ingenting nytt har hänt i grafen överhuvudtaget. 50 skapar motstånd. Skickar ner. Vi är uppe och testar 50 igen. Kan den inte bryta 50 denna gången? Om vi inte bryter över 50 nu de närmsta dagarna. Då tror jag att Embracer kommer jobba sig neråt mot tidigare lows vid runt 40. Men kan vi lyckas bryta 50 nivån här nu i Embracer. Då ser vi nu movet upp mot 56 och ungefär 10%. Vi kan även sluta på högre också. Men det är i alla fall första target. Men just här strax under motståndet. Neutral, för den kan lika väl som den kan falla neråt kan den bryta på uppåt. Så finns ingen direkt uppdaterad syn för Embracer att kolla på. Google. Vi ska se vad som händer i Google. Vi får börja zooma ut långt nu tillbaka. Då vi är på väldigt, väldigt större negativa nivåer. I många av de här. Vi ser att 20 är med i weekly. Väldigt, väldigt tydligt motstånd varje gång kommer upp dit. Så det är någonting man kan hålla koll på när vi studsar. Att vid 20 är med weekly så brukar Google få det väldigt tufft. Så det är en sak att ta med sig. Vi har lite stöd vid de här nivåerna här, säger vi. Så det finns en del stöd i Google vid de här nivåerna. Ingenting jag hade tradat på. Så ingenting som jag skulle vilja trada på här. Mycket möjligt att vi vill ner en dubbelbotten och studsa uppåt. Att den vill någonting i den här stilen. Bam, bam. Ner. Upp. Och sen fortsätta någonting i den här stilen. Det kan jag säga är mycket möjligt. Men här nu, som sagt, kan jag både case för att den vill bryta neråt och studsa uppåt. En intressant stödstund som man kan kolla på det. Men skulle personligen vara mer neutral. Lite allmän fråga. Finns det några aktier du kollar på att plocka in mer långsiktigt? Ja, det finns ganska mycket. Dock har jag inte gått in på det väldigt djupt än. Men som jag sagt nu den senaste tiden, att under 2023, det är då jag kommer att bygga min långsiktiga portfölj. Jag har inte köpt något långsiktigt. Jag äger inga långsiktiga aktier, krypto eller någonting nu. Jag gick helt cash tidigare. Det är någonting. Jag har köpt lite små grejer, men inget större överhuvudtaget. Utan jag har sagt att jag ska göra hela portföljen i princip under 2023. Bara gjort lite småköp. Så jag kommer prata mycket om det i 2023. Mycket aktier som jag vill köpa. Mycket techbolag som är väldigt, väldigt lågt nere. Och andra aktier också. Så kommer det vara mycket fokus också på långsiktighet nu under 2023. Mycket trading under 2022 kommer också vara det under 2023 såklart. Men mycket mer långsiktigt snack också under 2023 faktiskt. Det finns många aktier som jag gillar. Många, till exempel Amazon. Många sådana stora som faller väldigt, väldigt hårt. Kan bli väldigt, väldigt fin i den här recession. Så det finns många bolag som vi kommer gå igenom i de här webinars. Där jag pratar mycket långsiktigt under nästa år. Så det finns mycket att kolla på. Så jag tänker att vi kommer lägga lite mer fokus på det i början på nästa år. Och ja, under hela nästa år helt enkelt. Så vi tar det inom de kommande veckorna. Ska vi förbereda lite intressanta cases. Evolution.
Vad ska vi se? Evolution. Vi hade ju den tidiga trenden neråt här. Som vi bröt uppåt. Jag vill ha den här vit. Sedan så bröt vi oss uppåt så. Jag hade nog kanske velat lägga med någonting i den här stilen. Så. Evolution. Vi har 20 med här. Så kommer möta upp och skapa motstånd för priset. Kan vi gå över 20 med här. Då tror jag att vi flyger uppåt mot de här topparna igen vid 1100. Skulle 20 mer skapa motstånd, då tror jag faktiskt att vi kommer bryta neråt kanske potentiellt, att vi ska testa den här tidiga trenden neråt. Så väldigt, väldigt intressant nivå här nu, Evolution faktiskt. Det är en liten do or die nivå tror jag. Att antingen bryter vi över 20 mer här nu och vi susar på uppåt med tidiga toppar. Eller så håller 20 mig. Vi ska ner testa här 980 nivån igen. Se om den håller. Håller inte nivån, då kan vi bara falla allt hårdare neråt. Så väldigt, väldigt viktig nivå här nu för Evolution. Så hade kikat på först och främst 20 mig här uppe nu som motstånd. Och stöd här nere vid 980. Och se om vi kan få potentiella brytningar av någon av dem. Guld. Vi kikar guldet. Och vi ska kolla olja också. Guld. Vi ska se här. Så länge guldet håller sig ovanför 20 i mig. Så är jag bullish guldpriset. Så länge vi kan hålla oss över 20 i mig. Så är jag bullish guld. Men så fort vi går under 20 i mig. Den här orangea linjen. Så är jag bearish guld igen. Så. Lite så jag kikar på guld nu. Det var ett ganska bra indikator tidigare. Vi ser här att 20 med är väldigt, väldigt tuff. Vi går över. Sen av guld igen så är det tufft. Lite fejkat och liknande. Så det kommer alltid vara lite fejkat. Men den brukar signalera hyfsat bra. Så länge vi håller så ovanför 20 i mig. Så tror jag vi kommer fortsätta trenda uppåt. Kanske totalt ända upp mot 1870. Men när vi bryter den nivån så då kommer det lite mer bearish kortsiktig igen. Därför den nivån jag kollar på i guld just nu. Ta en entry long eller short här. Se ingenting som ser intressant ut, både varken long eller short. Det skulle väl mer vara om man har positioner som man ligger inne med. Skulle jag shortat guld, då hade väl kikat här uppe vid 1870. Men jag ser inget innan det som skulle vara intressant att shorta ur min syn i alla fall. Så det är väl nog det som skulle säga kring guldet, ganska neutral till just här. Men så länge vi är över 20 i mig så tror jag vi kommer fortsätta trenda uppåt. Oljan går ju ganska exakt så som vi har pratat om. Första sa jag touchen 83 kommer vara tufft motstånd. Vi dippar ner neråt. Sa jag att runt 80 nivån skulle bli stöd. Eller fanns inte sant stöd. Vi gick lite under till 78,4. Men vände uppåt här. Och snackade mycket om att om vi kan bryta 20 mig nu. Så kommer vi nu att röra oss mot 87 till 90 nivån. Och det är exakt vad vi ser just nu faktiskt. Så oljan väldigt, väldigt bullish. Ser starkt ut och ser ut som vi ska upp mot det här området. I alla fall upp mot 88 här tror jag att vi kommer röra oss i oljan. Bull case upp mot 90 här nu. Så väldigt, väldigt intressant att se fortsatt riktningen här nu i oljan faktiskt. Så vi fortsätter hålla utkik på oljan. Ser väldigt intressant ut. Kan mycket, mycket väl trycka på upp mot 90 här. Kina gick ut med att de öppnade upp sina gränser. Det var därför också som marknaden gick uppåt i morse här, att China reopened borders to world in removing last covid zero curbs. Så där fick vi upp väldigt mycket i morse, sen sålde vi neråt allting igen. Men detta här är en väldigt positiv nyhet för oljan, för det tyder mycket på att det öppnar upp igen, folk kommer resa mer och ett större tryck på oljan kommer att finnas. Så väldigt, väldigt bullish nyhet på oljan som dök in där idag också. Så skulle tror att den kan fortsätta trenda uppåt här nu.
Har du läst nyheten om Cardano häftande vid samarbete med Twitter och Musk? Det har jag inte läst, men jag kan googla lite snabbt nu så kan vi kolla på den tillsammans. Så kan du få min åsikt direkt. Cardano, vi kan se. Jag får inte upp några nyheter direkt alls om Twitter och Cardano. Jag vet inte vilka, vad det är du har kollat på. För jag får inte upp någonting överhuvudtaget. Cardano, Twitter, Musk, News. Så inga nyheter alls om Cardano faktiskt och Elon Musk. Okej. Ja, då är det ganska tumma ord fortfarande. Om någon... det var en livestream som Cardanos big boss sa något. Det får man också ta med en nypa salt såklart. Om det är någon också. Eftersom ingen nyhetssida har tagit upp det. Ingen Coindesk eller någonting. Så får man väl ta det med en nypa salt. Att det skulle vara något större samarbete mellan Twitter och Cardano. Så jag kan inte hitta någon nyhet, så skulle nog inte tro att det är någonting större som hänt än, med kanske hype som han vill dra in eller tidiga spekulationer, men i alla fall ingenting som vi kan kolla på nu som hänt. Vad jag kan hitta här nu när jag kollar snabbt kring Cardano och Twitter, så blir det lite, vi kan fortsätta ha koll på det, men i alla fall ingenting nu. Men ja, vad ska vi säga här? Hur fortsätter Nasdaq röra sig just nu? Vi fortsätter falla lite. Fortsätter. Vi går mest i sile hela dagen. Hela den här veckan kommer vara ganska låga volym och svår med riktning. Jag kommer själv vara väldigt, väldigt passiv i trading denna veckan. Väldigt, väldigt svårt. Kommer vara svåra rörelser. Marknaden är också ett mellanläge. Så detta är en vecka där jag personligen tar mycket avstånd. Det finns ingen tydlig riktning, mindre volymer generellt, kommer vara mer konstiga volymer för att fonder och liknande. Kanske vill stänga positioner, stänga året på olika sätt. Så den här veckan, makes it sense, så vara lite passiv, ta lite längre julledighet och helt enkelt fokusera på kanske att utbilda sig och följa det lite grann. Det är i alla fall den approachen jag tar denna veckan innan vi börjar nästa år med storm. Men ja. Inga direkt fler aktier, så jag tänker att vi avrundar där. Vi har kört 40 minuter i alla fall. Så jag tänker att vi avrundar här nu. Vi har gått igenom lite intressanta saker. Helt enkelt. Så ja, nej, men jag tänker efter en bra video här nu. Tänker vi avrunda. Så tack för ni som tunade in på kanalen. Snart så är det nytt år. Nya möjligheter. Kommer vara mycket portföljbyggning under nästa år. Finns mycket aktier under intressanta långsiktiga nivåer. Så vi kommer prata mycket långsiktighet under nästa år också. Mycket fundamentala analyser att kika på. Så kommer det bli allt mer av det under nästa år också. Vilket jag tror, vilket är intressant för alla. För det makes alltid sense att ha en långsiktig portfölj också. Men ja, jag tänker att vi avrundar videon här nu då. Tack för att ni så tunade in. Och så hörs vi i Discorden. Så ha det bra allihopa. Vi hörs. Ciao.